Så klockan är typ 6. Och det här är vad vi hunnit packa in i transporten än så länge. Min cykelstav är inne. Fria står någonstans ute i hagen. Jag tänkte det var bättre när vi skruvar boxen att hon är ute ur stället. Jag håller på och skurar. Jag håller på att skura in i sadelkammaren i mitt skåp. Men vi kommer inte hinna flytta. Jag har ett stort skåp också som står på vinden. Jag kommer inte hinna flytta idag. För vi har inte tid. Här ser ni skåpet. Mitt skåp som jag håller på att städa och se hur skitigt det är. Så det ska bli rent innan vi kan åka. Visste ni att jag har två sadlar som jag inte har någon användning av nu längre? När jag köpte den nya sadeln så har jag ju denna Wintex-sadeln som jag haft nu som inte alls låg bra på Fia. Och sen har jag denna Round-sadeln som ligger under som jag köpte till magneten, min travarsson. Så jag måste sälja, så är det någon som vill ha en Round-sadel från Höx? So let me know. Eller en Wintex-dressyrsadel. So let me know. Så, nu har vi städat boxen, städat sadelkammarskåpet. Vi har städat uppe på loftet där jag haft hö och sånt foder. Jag har mitt stora skåp kvar. Det fick vi som sagt inte med idag. Men det ska jag hämta nu i veckan. Och om det är något mer jag behöver städa. Jag kan säga att Fia är sådär glad över att stå i hagen själv klockan 7 kvällen. Det känns lite konstigt måste jag säga. Jag har stått här i typ exakt 2 år. Jag flyttade hit i slutet av augusti 2014. Så har jag stått här i 2 år. Jag menar, man har så mycket vänner, man har så mycket hjälp. Och Sanna som har hjälpt mig jättemycket står ju här. Och nu helt plötsligt så lämnar man allt. Det känns lite tråkigt. Men det är för det bästa. Nu ska vi se. Hej Fia! Vill du följa med? Vi åker iväg. Vill du säga hej då? Hej då stallet. Fia är lastad. Redo. Ska bara mocka hagen. Där är mat i den tunnan. Och det är jättegott. För hon får inte, vi får spänna fast den lite för hon får inte få upp den. För då kommer hon att äta tills hon... Så då åkte hon ju Fia. Fia upptäckte mat i mattunnorna. Som hon tänkte få upp och äta på vägen. Jag gick in där. Mm, duktig. Vad som kläder, det är fruktansvärt att man ska gå in. Ja, för ja. Inte äta på tunnorna, Fia. Mm. Nej, inte äta på tunnorna. Så hungrig är du inte. Hejdå, stallet. Vad har du hamnat nu? Och du har inte ätit upp dem. Men du får vänta för vi ska lasta in spån först. Det var där bakom vi körde in. Så. Vilken stor box du har nu. Den är stor, mamma. Mm. Ja, så nu har vi fått ordning lite grejer. Fias höpåsar och Fias kraft är färdigställd. Fia fick lite hö, hon skulle känna sig lite hemma. Då blev hon bra in. Ska vi ut i hagen bara fixa backen, sen är vi färdiga. Ska komma ut och ta ut den imorgon. Här har vi Fias nya hage. Jag tror hon kommer att bli nöjd för att stå på gräs. Det är inte så mycket gräs så jag tror att det funkar även med att hon har stått mycket på grus. Nu ska vi åka hem. Hon ska komma hit och ta ut henne.